Klas 1. Han var en väldigt fåordig man, kan man minst sagt säga. Hade han sagt hej en enda gång på en hel jävla dag, då hade han sagt ungefär sett. Det var i stort sett vad han sa. Och Klas 2. Sen, han var en sån här som rätt så många karar hörde. Kanske i alla fall. Att man frågar morsan vad som kan bli bäst. En sån var han. En väldigt fiskeintresserad jävel var han också i för sig. På tal om fiske så var det någon som drog upp en sån här 12,5 kilos gädda på ett träske i söndags, kom jag på nu. Jag såg huvudet sen, det var hemskt. Såg ut som en jävla krokodil. Fast det var inte han som fiskade upp det här. Jag bara kom på och tänkte på det ändå nu när vi talar om fiske. Och sen är Klas 3 då till slut. Han var en sån här som var lite för intresserad utav alkoholhaltiga drycker, va. Så när han fick fatt på djungeloljan, då tolkade han det hela utefter sin personliga, då tolkade han det hela utefter sin personliga situation, va, så att säga. Och det ska vi ha i åtanke nu när vi förflyttar oss ut i skogen mentalt sett alltså, och tänker oss att det är svettigt och fuktigt och eländigt, och man önskar inget annat än att man ska ha lite djungelolja.